Tack för inbjudan. Det är roligt att komma tillbaka, kan man säga, till Lunds kommun som jag jobbade i under 25 år. Det var 25 år av stor glädje, kan man säga. Och jag hade ett jättespännande jobb. Duktiga politiker, fantastiska tjänstemän omkring mig som gjorde att jag hade väldigt fina år. Och de sista åren i Lund så var jag då förvaltningschef för tekniska förvaltningen. Och de hade att ta hand om mark- och exploateringsfrågor. Det vill säga se till att det byggdes bostäder och att det fanns mark för företag att växa på. Sen hade vi hand om parker och natur. Och inte minst då gator och trafik, som jag ska prata om idag. Men just den här mixen tyckte jag var fantastiskt spännande. För det här med trafikparker och bostadsförsörjning och sånt, det hänger väldigt mycket ihop. Och det är väl lite grann grunden för det jag ska prata om idag. Ja, när jag kom till Lund 1994 så var trafiken väldigt mycket i fokus. Och den kanske är det idag också. Men jag hade tidigare jobbat i Malmö och jag märkte ju en väldigt stor skillnad när jag kom till Lund. För här var liksom trafiken alltid bubblade någon fråga och till och med kanske kunde påverka valutgångar och sånt. Och det var jag inte van vid från Malmö. Men också att lundaborna var ett väldigt engagerat folk, fick jag lära mig. Och jag hade många i telefonen. Så efter 3 veckor tror jag att jag hade pratat med fler än jag gjorde under mina 11 år i Malmö. Och det var roligt, för det är så att det är mycket roligare som tjänsteman att man får liksom tillbaka en respons. Och att man tvingas vara på tårna, för att liksom annars så får man minsann höra det. Så 90-talet präglades av väldigt mycket diskussioner kring trafik när jag kom in i Lund. Och då hade man precis genomfört det här med Agenda 21. Kanske några av er var engagerade i det. Det var många lundabor i alla fall. Och i Agenda 21-arbetet i början på 90-talet så enades man om politiskt tjänstemän och invånare att trafiken var det område som var viktigast för att uppnå målen i Agenda 21 för kommunen att jobba med. Så trafiken fick på det viset en hög status, kan man säga. Och Agenda 21, det handlade ju om miljö och hållbar utveckling och sådana saker. Så 90-talet, när jag kom in i Lund så hade jag inga problem med att lyfta fram de frågorna som jag tyckte var viktiga för Lund. Utan tvärtom så drev politiken och olika engagerade tjänstemän frågorna framåt. Och vi gjorde det tillsammans. Detta landade i en helt ny trafikstrategi för Lund. Som heter Lundamats. Och det här var en strategi som på den tiden utmärkte sig på det viset att det var en helhetsgrepp på trafiken. Ett smörgåsbord, kan man säga. Politikerna var eniga över blockgränsen av den här strategin. Återigen, målen och syftet med den var ju att vi skulle få en mer hållbar utveckling i Lund på lång sikt. Politikerna gillade inte alla åtgärder i den här. Olika partier valde olika delar i den, men alla partier hade något som man var intresserad av. Så det var Lundamats styrka att vi hade, och vi vet ju att vi bytte regering, eller på att säga politiskt styre i Lund vart 4:e år. Så att det var ju jätteviktigt att det var en gemensam sammanhållning kring Lundamats. Viktigt dokument som antogs i fullmäktige i 1999. Men det jag ska prata om idag, det är ju då Lunds hittills mest omdebatterade projekt, spårvägen. Och jag är inte här för att övertyga er om det var bra eller dåligt, utan jag är här för att kanske ge lite kunskap om varför spårvägen finns. Ja, ni känner igen de här rubrikerna. Och jag vet inte hur många rubriker som Sydsvenskan producerade under de här åren. Men det var ju ett projekt som är ganska vanligt när det är stora infrastrukturprojekt blir en stor diskussion kring. Det var inte så överraskande på det viset. Ja, det här ska jag berätta idag. Och det är då varför. Kommer komma på den tokiga idén. Det blir den första staden på 110 år som bygger spårväg, ny spårväg. Men också hur den här påverkar Lunds stadsutveckling
och dess ekonomi. Så det ska ni om en timme vara helt ha en kunskap om. Jag sa det till någon här innan att idag representerar jag ju inte Lunds kommun. Jag slutade ju för snart 5 år sedan, så att det jag säger här, det står för mig. Om jag mot förmodan säger något som Lunds kommun inte gillar, så kan det vara så att då får de höra av sig. Men jag representerar mig själv här idag, det är viktigt att säga kanske. Ja, spårvägen är ju då inte något slags självändamål att det ska vara, utan den byggs ju, det är ju ett medel för att uppnå någonting. Och målen är ju det som styr vad man ska uppnå. Och det är viktigt, för målstyrning har varit en ledstjärna i kommunens trafikplanering kan man säga. Det vill säga att man bygger inte bara för dagens problem utan man bygger för framtiden. Annars är ju trafikplanering ganska vanligt att man har ett befintligt problem och så löser man det och så blir man populär. Och så kommer nästa problem och då löser man det. Spårvägen är inte riktigt så och det kommer jag återkomma till. Och vad är det då för mål? Jag tog bara några här. Översiktsplanen är ju det dokument som styr, jag vill säga, mest i kommunens utveckling. Och det här var ju ett mål då som påverkade min förvaltning ganska mycket, det här med bostadsförsörjningen. Vi skulle ju se till att det byggs bostäder tillräckligt för Lund. Och det här är målet för Lund då till, så i den översiktsplanen som gäller just nu. Och den har sett ungefär likadant ut. Det vill säga att det ska byggas, och den här från 2018, och den som är bra på matematik kan räkna ut att det är ungefär 1000 bostäder om året som är målet för Lund. Och det är väl ungefär där man har hållit också i senare tid i alla fall. Trafiken, så finns det ett mål som säger att all resande ökning ska ske med gång, cykel och kollektivtrafik. Och det där är någon som missuppfattar och säga att ja, men alla de som flyttar till Lund kan väl inte, får väl också använda bil. Sådär. Jo, självklart. Men det är ju så att kommunen ökar med ungefär 1% om året, så att det innebär att 1% av oss som finns från början behöver kanske ställa om sitt, om vi ska uppnå det här målet, sitt resande. Och det här är ett mål som vi har klarat under hela 2000-talet, så att det är inte så dramatiskt som det låter. Det kommer jag också berätta mer om. Annars är ju det här med miljön såklart väldigt viktigt för Lunds kommun. Och trots att vi har jobbat aktivt med transporterna, så är ju transportsektorn den som är sämst i klassen kan man säga på att minska koldioxidutsläpp. Och det är tyvärr så redan idag att vi kan se nu att de målen som vi har satt framför oss kommer vi inte klara. Vi behöver jobba mer aktivt med detta. Så att det har varit en viktig del i detta också, att hitta energieffektiva transportsätt. Kollektivtrafik är ju ett sådant till exempel då. Det här är en bild som visar hur resandet i Lund ser ut. Det är från en undersökning, väldigt stor undersökning som gjordes, jag tror 2009-2010 någon gång. Den visar hur man reser i Lund. Det vill säga att de som färdas på gång- och cykelvägar och på våra gator, vad har de för, vad kommer de ifrån och vad har de för resmönster? Och till vänster ser ni hur resorna ser ut inom staden. Och det är ju de gröna fälten här som handlar om gång, cykel. Jag vet inte om ni kan läsa det, men i alla fall gång och cykel kommer en förstoring strax. Och det är ju dit vi har jobbat mycket. Och det har Lundamassa från början varit väldigt mycket det här i Lund. Att det är här vi ska få folk att gå och cykla. Ni känner igen alla våra cykelvägssatsningar kanske och kampanjer. Men en insikt med den här undersökningen var att det är flera av de bilarna som rullar på våra gator som har en start eller målpunkt utanför Lund. Det vill säga att det är Malmöbo som kör på våra gator. Och det blev ju lite aha-upplevelse, även om vi kanske anade innerst inne att det var så. Så när vi ska jobba med trafik så måste vi jobba med regionen som fokusområde också. Och det är den mittersta stapeln där, ni ser det lite större delen biltrafik. Och det här är alltså de som rör sig på våra gator. Det vill säga det handlar inte om hur långt man har rest eller sådär, utan det är antal
transporter inom vår stad. Det är alltså fler som kommer utifrån än vi själva åstadkommer. Ja, jag förtydligar bara detta. Resor inom staden. Mycket gång i cykel. Lund är bäst i Sverige på att gå och cykla. Framgångsrikt. Pendlandet. Även om då tågen framförallt har gått väldigt bra, så är det fortfarande väldigt många som tar bilen till Lund. Och det är 40 000 som pendlar in dagligen. Det är nästan ofattbara siffror när man tänker efter. Det är hela Trelleborg som kör in till Lund varje dag, om det har varit så. Men också är det då 23 000 som pendlar ut. Lundabor som jobbar någon annanstans. Spårvägen är byggd för att hantera den här regionala pendlingen. Det är alltså inte så att vi i Lundabor vill, eller att Lundaborland ska sluta gå och cykla eller så. Utan det är en satsning på en regional pendling. Och Lund har ju en extremt stor in- och utpendling. Det här är en bild som visar pendlingsresorna i Skåne. Och Lund är en regional tillväxtort och vill vara det. Vi vill ha arbetsplatser som lockar skåningar att komma till Lund. Vill fortsätta vara det. Och då krävs det såklart hållbara resor till och från Lund. Och jag tror det är en vanlig missuppfattning det här i Lund, att man tror att, ja, men varför bygger ni spårväg? Jag tänker aldrig åka spårväg. Nej, förmodligen inte. Men det är många som kommer använda den. Och det är då för att vi ska få ett helhetsgrepp på det här med det regionala pendlandet och försöka göra den mer hållbar. Så det är rollen för spårvägen. Folk som kommer till Lund C, som ska till regionens största verksamhetsområde som finns längs kunskapsstråket, och de som i framtiden kommer bosätta sig på Brunnshög och pendlar till någon annan stad, de är spårvägen byggd för. Ja. Så det här med spårväg började väl bubbla, kan man säga, på 80-talet i Lund. Och man kan säga att studieresor på 80-talet som politikerna gjorde väckte intresset. I Europa i samband med energikrisen på 80-talet så började satsningen på spårväg explodera, kan man säga, framförallt i södra Europa. Och det där intresserade en del politiker i Lund och även tjänstemän före min tid. Första dokumentet, kan man säga, som på något vis visar det här intresset, det var ett samrådsförslag till översiktsplanen 1990. Då fanns tankar om att bygga något som kallas Hardebergstaden. Kommer ni ihåg? Kanske någon av er. Hardebergstaden var en satsning på att bygga nya bostäder öster om Lund. Den var uppe en kort tid, kan man säga, men föll ganska pladaskt för att man tyckte att det blev ett alldeles för stort intrång på landsbygd. Så därför så fanns det här projektet ganska långt, under ganska kort tid, men tankarna på spårväg fanns kvar. Och det här svarta strecket är ju spårväg då. Och tanken var att man skulle bygga kring de här noderna, nya hållplatslägena skulle man bygga då bostäder och verksamheter kring. Det blev inget med det, som sagt, men däremot så finns de här strecken i översiktsplanen. De fanns kvar. Någonstans fanns det ändå en tanke om att man skulle skapa reservat inne i staden för spårväg. Det blev inte exakt de där. Här skulle man köra på Hardebergsspåret och så vidare. Det blev inga sådana tankar. Men däremot ett stråk från Lund C åt nordost lades fast i översiktsplanen 91. Det här utvecklades under ett antal år, tankarna kring detta. Slutet på 90-talet så kom någonting som kallas syntesen i Lund. Som vi som jobbar med trafik då skulle förhålla oss till. Och det handlar om att Lunds tätort, den ska bara växa inom cykelavstånd från centrum. Inte längre ut än så. I övrigt så skulle Lund i första hand utvecklas på platser där det fanns en bra kollektivtrafik. Det handlar syntesen om. Och bland annat så väcktes då tanken om någonting som kallas Lundalänken. En stark kollektivtrafik som skulle gå till Dalby.
och på sikt skulle den då kunna bli spårburen. Den hängde väldigt starkt ihop med tankar på Simrishamnsbanan. Den var ju jättehet ett tag och fanns med i nationella planen fram till 2005, 6, 7 kanske. När den ströks från statens investeringsplan. Vilket gjorde att Dalby från att tidigare ha varit huvudmålet för en framtida kollektivtrafiksatsning plötsligt blev lite mindre het. Så det var så att Lundalänken fortsatt var intressant men inte riktigt lika het till Dalby. Ja, Lundalänken som sagt var, det var en bussbana som byggdes i Lund och den byggdes på ett sätt så att den enkelt skulle kunna konverteras till spårväg någon gång i framtiden. Ingen visste när, men man skulle ändå bygga så att man inte behövde bygga om särskilt mycket den dagen tiden var mogen. Om det någon gång skulle bli var väl inte 100% säkert, men det fanns ändå en tro på det. 1999 så skrev kommunen och regionen en avsiktsförklaring kring detta. Regionen ville också satsa på detta och därför så gick man samman om detta då och fick statliga pengar och bidrag från regionen för att genomföra det här projektet. Vi började bygga om sjukhusets hållplats. Och sen tänkte vi att vi bygger åt öster. Men vi hade lite problem där så vi började istället utifrån, bygga utifrån och in. Alltså längs utmarksvägen, ni vet. Trafiken bestämde man skulle gå till Södra Sandby istället för till Dalby. Tiden var inte mogen för Dalby utan vi satsade på Södra Sandby istället, tänkte man, eller gjorde man. Ja, och så byggde man och byggde och byggde och byggde. Och till slut så fanns det bara en liten sträcka kvar genom sjukhusområdet. Och här blev det någon slags tvåfrontskrig kan man säga. Regionen i egenskap av sjukhus ville inte släppa igenom någon kollektivtrafik rakt genom deras område. Det var sjukhusområdet alldeles för viktigt för. Man tyckte ju att ja, men vi kan väl köra buss runt det här sjukhusområdet. Det går väl bra. Men då tror jag det var viktigt att man hade en avsiktsförklaring från den andra delen av regionen som handlar om kollektivtrafik. Att nej men vänta nu lite, någon gång har vi ju sagt att det ska kunna bli spår. Då går det inte att köra så här, utan då måste vi ha en mycket genare sträckning. Ja, efter långa förhandlingar och mycket diskussioner så kom vi till slut överens. Det var nattmanglingar på riktigt kan jag säga. Och till slut så enades man om en sträckning och det här är ju matsalen, känner ni igen säkert. Som stod i vägen och det var annat som var i vägen också. Reservkraftverket minns jag man fick flytta och lite annat. Så att här blev det då så att man rev. Och ni ser här. Man tog sig igenom här och det här är då vid invigningen 2003 rullade första bussarna. En kollektivtrafiksatsning som på den tiden var väl spridd som den största enskilda bussatsning som vi hade gjort i Sverige faktiskt. Det var någonting som man kallade för Bus Rapid Transport. Det var en prioriterad busstrafik som vi var väldigt stolta över och som ledde till en fantastisk trafikutveckling. På 5 år så fördubblades trafiken på Lundalänken. 85% av de som reste på Lundalänken hade start- och målpunkt utanför Lund. Så att det här var ju verkligen också en regional länk. Man insåg ganska snabbt att på sikt kommer det inte hålla det här. Vi måste göra någonting annat. Vi måste göra någonting mer i vart fall. De här bilderna från Laurentiegatan, det var ju inte bara bussar som kom i vägen för varann utan det var ju också att den var inte separerad från biltrafiken på hela sträckan heller. Så att det är klart den blandningen av trafikslag också var till nackdel för kollektivtrafiken. Det var inte bara Lund som hade börjat prata om det här med spåren och
Det fanns en tanke om att vi behöver någonting mer än buss och tåg i Skåne. Någonting som är mitt emellan buss och tåg kan man säga. Och det där var regionen väldigt tydliga med. Ja, men nu har alla kommuner snart ett förslag till ny satsning här. Men alla, vi kommer inte kunna bygga allt. Det går inte. Det finns inte underlag tillräckligt för detta. Därför tog Sydvästskånes kommun ett gemensamt grepp. Man kallade till sig Skånetrafiken, regionens utvecklingsarbetare och sen på den tiden var det väl Banverket, Vägverket. Helsingborg bjöd man in och övriga kommuner i vårt närområde för att diskutera vad är det egentligen som är rimligt att tro? Vad är det som, vad kan man liksom tänka sig att det kan bli för utveckling här i Skåne? Vad är det för behov som behöver klaras av? Och då efter mycket om och men så kom man ju fram till att vilket system man såg framför sig. Länge var det något som kallas duospårväg som var huvudmålet. Eller det som många tänkte sig. Duospårväg är en spårvagn som också kan köras på stambanan. Det vill säga att man kan köra ut och in på järnvägsspår. Och sen kunna röra sig i staden. Det där föll på grund av att man inte hade tillräcklig kapacitet på järnvägsspåren. De behövdes för tåg. Och det fanns dessutom svårigheter att komma in på de här spåren. Kan bara tänka er hur det ser ut vid Lund C och kunna komma in på stambanan där. Så efter mycket om och men och då prövades alla möjliga olika tekniker här så tyckte man att spårväg var det som skulle passa i Skåne bäst. Och sen var det ju det intressanta då att man kan inte prioritera allt, alla kommuner kan inte få det man vill. Och då kom man fram till att det var 5 projekt som var hållbara på sikt. Det var 2 linjer i lokala linjer i de 3 städerna Helsingborg, Malmö och Lund. Och sen var det 2 linjer till och det var Höganäs, Helsingborg och Lund, Dalby. Det var de 5 projekten som man tillsammans tyckte ja, men de har någon slags rimlighet i sig när det gäller ekonomi och när det gäller liksom stadsutveckling och detta. Så av alla säkert 25-30 projekten i Skåne så fanns det 5 kvar när utredningen var klar. För att då kunna åstadkomma den här satsningen på kollektivtrafik så bildades en organisation som heter Spårvagnar i Skåne. De 3 storstäderna i regionen bildade då en gemensam organisation 2009. Och man fick bidrag från Europeiska investeringsbanken. 30 miljoner fick man för att genomföra det här planeringsarbetet som man såg framför sig. 2010 blev det här också formellt organisation på det viset att vi hade en politisk styrgrupp på högsta politiska nivå, kommunstyrelsenivå. Och det gjordes väldigt mycket utredningar tillsammans, de här 3 städerna, om hur man skulle kunna genomföra en spårvägssatsning. Och då var det så att Helsingborg ganska tidigt sa att vi ligger lite efter, vi sitter still i båten, vi vill ha spårväg fast inte nu, senare, när resan behovet har kommit upp sig lite. Och Lund låg längst fram vi var liksom leading här och sa att ja, men vi vill ha spårväg, vi vill gå före här, vi vill satsa så. På den tiden var det liksom ingen politisk het debatt kring det. Och Malmö sa att vi vill också ha spårväg, vi vill komma ikapp Lund. Så man gjorde väldigt stora insatser i Malmö här för att liksom, ja, Lund och Malmö verkligen skulle gå i takt. Samtidigt som det här hände så kom ju ett stort beslut ifrån Bryssel. Och det här var klockslaget när Lars Leijonborg ringde från Bryssel. Han var förhandlare för Lunds räkning i en Europas största forskningssatsning någonsin. Och då meddelades att Lund hade vunnit kampen om ESS. En jättestor satsning på många miljarder som ni vet och såklart påverkade detta även Lunds planering. Det blev en jättefråga för Lund såklart att hantera och man kan väl säga att intresset för spårvägen helt plötsligt blev väldigt mycket högre
tack vare detta. Framförallt gällde det staten och regionen. Helt plötsligt så var inte Lunds spårväg bara något kommunalt projekt som man liksom tänkte från Stockholm att ja, men det där kan de hålla på med. Utan helt plötsligt så fanns det intresse. Och regionala utvecklingsnämnden framförallt kanske tyckte nu att ja, nu är det viktigt att staden och Brunnsvik och ESS verkligen blir något. Och man hade ju använt också spårväg på en hel del broschyrer i Bryssel. Men i alla fall, ökat fokus på Brunnsvik, man ville bygga ihop ESS med staden. Och i Brunnsvik blev då stadens enda stora utvecklingsområde kan man säga. Det fanns inget annat i Lund som där man kunde bygga så mycket. För detta krävdes det då en hel del planering såklart. Och återigen, målstyrning var viktigt. Ett mål av flera var att max en tredjedel får komma hit med bil helst. Eller åka därifrån med bil. Och minst en tredjedel cykel och en tredjedel kollektivtrafik. Det var ett mål. Och det är ett mål som är ganska tufft när man ligger alldeles intill E22. Men det går absolut att klara. Och på sjukhuset klarar man det med råge idag. Och där jag jobbade på Kristallen så var det absolut inga problem att klara det här målet. Men det handlar ju såklart om, ska man uppfylla ett mål måste man också göra det så attraktivt att man väljer rätt transportslag. Och ja, utredning som jag sa innan landade ett spårväg kanske var det systemet som ändå var lämpligast för Skåne. Och det berodde på att i de spårvägssatsningar man såg i Europa så dels var det klart mest energieffektiva transportsättet. Elbuss kom inte i närheten. Och sen var det också att på något sätt så kunde man integrera spårväg på ett annat sätt än buss i städer. Det här är bilder från, jag tror att det är Bremen och Jerusalem. Exempel på städer som hade fått spårväg rakt in i sin historiska, mest känsliga miljö fanns det gott om i Europa. Och det är klart att det påverkade politiker som var rädda om sin stad, som Lund, fantastiska stadskärna är, att man faktiskt har ett exempel på att det kanske går. Men sen är det ju så att det här med att bygga spårväg kräver ju också att man har ett resandeunderlag. Att det finns en tro på att den här kommer att användas. Det stora utmaningen kanske är att ha råd att trafikera den, om man tänker fel. Så kan det sluta i att ekonomin blir dålig. Grunden för de analyserna som gjordes för om den här spårvägen skulle vara ekonomiskt hållbar, det var att man räknar med samma tillväxt som tidigare när det gäller befolkning och kollektivtrafikresandet. Och inte minst att 30% av tillväxten i Lund kommer ske på Brunnsvik. Och det är det som händer just nu. Att det är ungefär 30% eller lite drygt av det som byggs på Brunnsvik. Annars hade det ju inte varit aktuellt med spårväg. Resandeutvecklingen i Lund inom staden så hade kollektivtrafiken varit vinnare under många år. Resandet med bil och cykel per invånare i detta är ungefär konstant. Men kollektivtrafiken ökar. Och framförallt gäller det på regional nivå. Efter Öresundsbron, Citytunneln, så fanns det en väldig optimism och man insåg alltså att de här infrastruktursatsningarna faktiskt kunde få med sig folket att resa mer med kollektivtrafik. Och helt plötsligt så blev Lunds station landets tredje största järnvägsstation, större än Malmö C. Och resandet, ja, det ökade. Nu är ju Malmö C förbi igen, men det var ju ändå så att den här resandeökningen som kom efter Öresundsbron och Citytunneln, den var väldigt stark. Befolkningsutvecklingen, det här tog jag faktiskt från
SCBs sida förra veckan. Den är ju som ni vet konstant. Det är ju helt unikt med Lund på det viset. Att det hela tiden går åt samma håll. Trots konjunkturer och trots allt som händer i omvärlden så har Lund, så långt jag hittar tillbaka i alla fall, jag tror det är sedan 20-talet, ökat i befolkning varje år. Till skillnad från Malmö till exempel, som jag har förlorat en hel del befolkningen vissa år, på 80-talet i alla fall. Så där tänkte man att det kommer det fortsätta göra här i Lund. Och då kommer ju till det här med kapacitet, och det gjordes jättemånga analyser på resande hit och dit. Klarar man sig med buss eller hur ska vi göra? Det här är en analys som gjordes i Helsingborg i spårvagnar i Skåne. Och den stora grejen med spårvagnar är ju inte att en spårvagn kan ersätta en buss, utan spårvagnar kan man göra lång. Alltså man kan koppla ihop två spårvagnar till exempel. Och man kan förlänga dem, som man inte kan med buss. Så att den stora grejen med kapacitet handlar om att spårvägen har rätt så överlägsen kapacitet om man tänker att de kan förlängas. Så gjordes det då analyser, och det var ju främst då Skånetrafiken som gjorde de här. Och det man kom fram till här, det var att ja, men vi skulle nog kunna klara oss med bussar fram till sådär 2025. Men sen går inte det här med busstrafik längre. Den röda linjen som ni ser här är då den bussen som är den största möjliga. Dubbelesbuss, sådana som man har i Malmö, ni vet. De skulle man då kunna klara sig med den här förväntade resandeökningen fram till 2025 ungefär. Någon kanske sa 2028, eller det var diskussion. Vilket år klarar vi oss med buss och så? Och det är väl fortfarande osäkert vilket exakt år det kommer vara som är det rätta. Men det viktiga i den här diskussionen var inte när utan om. Behövs spårvägen eller inte? Och där enades man i alla fall inom regionen och kommunen vid den tiden. Jo, men den kommer behövas. Förr eller senare kommer den behövas. Och det som var intressant för oss som då jobbar med det här, det var ju då, om vi ska bygga en bussbana först och sen spårväg, då blir den avskrivningstiden för en bussbana väldigt kort. Det är ju så att man lånar till investeringar. Så, så att det är inte särskilt smart att bygga en bussbana om man vet att spårvägen behövs någon gång sen. Och det här är också något som liksom inte riktigt har landat, känner jag, hos alla. Nej, vi bygger något för framtiden. Bussbanan kostar ganska mycket att bygga. Vi kan inte bygga något som vi använder i 5 år eller ens 10 år. Utan behövs spårvägen någon gång, så är det klokare att bygga den innan. Och det finns fler argument för det som jag återkommer till. Så då tänkte alltså Skånetrafiken i sina prognoser, jag tror den här gjordes 2013 eller något sånt, att 2025 då hade vi klarat oss med buss. Och jag skulle nog säga med den resandeutveckling vi har idag att vi skulle nog kunna klarat oss något år till. Så är det ju. Så man kan säga så här, spårvägen utifrån ett rent resande perspektiv, den är byggd lite för tidigt. Ja, och det är ju intressant nu när man går tillbaka, ägnar några timmar åt det inför det här, och vi har ju skrivit en bok om det också. Vad är det som skiljer i politiken och i debatten i Lund egentligen? Inte särskilt mycket om man tänker tillbaka. Ett som jag hittade här i Sydsvenskan, det var ju då att AFSL stod ju för Aktionsgruppen för spårvägsfritt Lund, va? Som senare blev ett politiskt parti i FNL. De tyckte att det kanske inte behövs det här för 2030-2035, ska vi verkligen bygga spårväg om det inte behövs för då. Och den diskussionen kan man ju såklart ha. Men det var inte frågan om utan när som var egentligen den stora diskussionen. Ja. Finansieringen. Ja, det var då jag blev gråhårig, brukar jag säga, men jag var nog där redan innan. Men i alla fall, det var ju väldigt mycket fram och tillbaka kring det här med pengarna. Jag vet inte hur många resor och samtal man hade i avtalsdiskussioner med alla möjliga för att få pengar till Lund. För det var väldigt tydligt här i Lund, men det här är inte något som bara vi i Lund ska bygga, för den här har just den här regionala betydelsen. Om vi inte får pengar från stat och region, gör vi inte detta.
För det här är ingen lokal linje, utan det här är en regional satsning. Det var väldigt tydligt i politiken. Ingen tvekade om det. Jag minns när det var tillfällen när det kom ett besked negativt och nej, ni får inga pengar i Lund. Staten är inte intresserad. Hej. Då blev det en sån omröstning i Lund. Man gick ut i Sydsvenskan med någon sån undersökning. Dagarna efter beskedet. Och så frågade man lundaborna, är ni intresserade av den här spårvägen fortfarande nu när inte staten ställer upp med pengar? Nej, det ville man ju inte. Det var ju 80% nej då. Självklart. Men hade man frågat politikerna då vid det tillfället så hade 100% varit motståndare. Alltså man hade inte velat bygga det här utan statliga pengar. Och det är viktigt att förstå att det var väldigt tydligt i Lund hela tiden. Eftersom det här inte bara till för Lundabo. Här var drömmen om spårväg, bara stanna vid en dröm. Sen började regionen lite grann inse att nu börjar det bli allvar här. Kanske inte staten kommer ställa upp. Då kanske vi får ställa upp. Det blev en diskussion om det. Och sen rätt vad det var så lossnade detta och så ändrade sig Trafikverket då. Det var så att man uttryckte det så här att det är en brist i transportsystemet. Det är en brist som borde åtgärdas. Men vi har inte pengar till det. Men det är en brist. Och vi tyckte det var rätt bra att bara vara en brist. Det var ju ändå något. Nej, det lossnade sen med något som kallas för stadsmiljöavtal. Och det var den nya regeringen som tillträdde 2014 som lanserade detta i januari 2015. Det är ett stadsmiljöavtal handlar om att man ville få igång bostadsbyggandet i de större städerna, eller i städerna. Men det skulle ske på ett hållbart sätt. Och då hade man insett att om man satsar pengar på till exempel kollektivtrafik eller cykel och samtidigt kommunen lovar att bygga bostäder, då kan staten på det viset stimulera en hållbar utveckling i landet. Så den kom 2015, precis ett halvår efter vi hade fått nej från Trafikverket. Så kom det väldigt, väldigt lämpligt. Och Lund hade ju ett färdigt projekt, så vi kastade in en ansökan direkt såklart. Det var 550 miljoner som skulle fördelas över landet. Och det var en tuff konkurrens. Men vi fick då 298 miljoner av de 550. Det var ju jackpot, tyckte många. Men vi hade ansökt om mer. Jag återkommer till strax det. Men i alla fall, för andra kommuner så blev man ju väldigt avundsjuk på Lund. Så mycket i Lund, var 17 är detta liksom. Vi fick ingenting och så. Och då kommer vi in på den här dramatiska dagen den 17 december 2015. Då skulle fullmäktige ta beslut i igångsättningen. Och som jag sa innan så var det ju en väldigt... Man var väldigt överens om att 50% av den här satsningen måste staten stå för. Annars blir det ingen spårväg i Lund. Tre partier sa att ja, men vi vill inte ha en spårväg även om vi får 100% av staten. Feministiskt initiativ, Sverigedemokraterna och Förnya Lund. De tre var motståndare oavsett. Men övriga partier så var det 50%, då är det okej. Okay. På morgonen den 17 december så hade vi fortfarande inte fått besked. Klockan 11 sitter jag på Moor Hotel och på en konferens och får ett samtal från Trafikverkets regionchef Lennart Andersson. Och då säger han så här att grattis Håkan, ni har fått 298 miljoner. Fantastiskt, mer än alla andra kommuner tillsammans. Och jag är hyfsat bra på matte så jag börjar räkna 50%. Nej men vänta nu lite, vi ska väl ha 300, vad det nu var, 340 miljoner va? Nej, 298 miljoner får ni. Det är 40% av alltihop, så det är fantastiskt. Stopp och belägg. Vi ska ha 50, annars blir det inget. Nu var det kris. Och det här var klockan 11. Han ringde från knack i telefon från Birmingham, minns jag. Det var lite svårt att höra om det var 40 eller vad det var, men jag kunde i alla fall förstå så mycket. Goda råd, dyra. Jag pratade med kommundirektören som var på samma plats. Vi ringer till Anders Almgren och Emma Berginge. Anders Almgren var ju kommunstyrelsens ordförande. Emma Berginge var min ordförande i tekniska nämnd och andra vice ordförande i kommunstyrelsen. De kom ner. Jag har aldrig sett dem vara så snabba från rådhuset
ner till vår hotell. De släppte allt. Och vid lunch så bestämde de sig för att vi försöker köra igenom det här projektet. Och jag minns att Berginger frågade mig, kan du garantera att vi får 50% från staten? Senare alltså, men vi får det inte nu. Men kan du garantera det? Att vi får det? Ja, det kan jag säga. Och ja, Anders och Emma anordnade någon slags förhandlingsrum i vigselrummet på rådhuset. Politikerna gick in och ut därifrån. Moderaterna var snabba med att säga att nej, ingen spårväg utan 40%. Det var osäkert hur det var. Centern sa nej. Liberalerna var väl den som var mest fram och tillbaka. Inför kvällen visste vi inte helt enkelt utgången. Vänsterpartiet var säkert för. Så att det var ju väldigt osäkert när fullmäktige startade och vi satt ett gäng på Kristallen och tittade på fullmäktige på datorn. Och det var en lång debatt, 2 timmar lång, som till slut landade i att nej, vi säger ja till spårväg. Liberalerna var de som avgjorde, kan man säga, i sitt ställningstagande. Med ett uppdrag till tekniska nämnden att fixa de andra 10%. Gick igenom. Så det var dramatiskt. Men jag hade redan fått gråa hår, så att det var... Stod ut med det. Ja, så det här regeringsbeslutet 2015 var ju väldigt avgörande för Lund då. Sen så förhandlade vi till oss 10% till i det som kallas för Sverigeförhandlingen, som handlar om storstadssatsningar. Också kopplat till bostadsbyggande. Slutnota var det någon som frågade om här. Den för hela projektet. 890 miljoner. Ja, och som jag sa innan så vill ju Malmös, i alla fall tjänstemännen och en hel del av politikerna ville ju då komma i kapp Lund. Man ville också satsa på spårvagnar. Man hade inte skickat in en ansökan samma omgång som vi. Men man var ganska nära oss, kändes det som. Man gjorde en stor förstudie i Malmö. Man insåg också att det finns linjer som inte kommer klara kapaciteten efter 2025. Men politiken höll inte ihop. Det blev oenighet. Regionens politiker också började tveka om Malmö. Och Malmö hoppar av. Stor dramatik. Och blir då den enda större staden i Norden som inte satsar på spårväg. Så det var faktiskt en överraskning. Eftersom deras behov är ganska uppenbar. Men man vill inte bryta upp staden. Man kan förstå det. Men utifrån ett kollektivtrafikperspektiv inte särskilt på lång sikt. I alla fall hållbart. Och då blev det ju så i Lund att ja, men vänta nu lite. Nu blir vi själva här. Och går det verkligen? Men då var det viktigt också för Lund att ja, men vårt projekt måste kunna bära sig själv. Vi kan inte lita på att Malmö eller någon annan bygger. Utan vi måste försvara vårt projekt ekonomiskt för lundaborna oavsett. Så att vi stod faktiskt inte så himla strandsatta som många kanske trodde. Och i Malmö så hade de inte samma förutsättningar som Lund på det viset. De hade inte samma ekonomiska muskler, kan man säga. I det att de hade inte sitt Brunnshög som vi har. Brunnshög är ju helt avgörande för Lunds ekonomi. För det är ju det att Lund äger den här åkern här uppe, köpt för billiga pengar. Och det är ju nyckel till framgång såklart. Att äga mark som stiger i värde, det är väldigt bra. Och det är 1,2 miljoner kvadratmeter byggrätt, kvadratmeter i golvyta. Det är väldigt mycket. Och det är en stad då som man kan säga nästan invånarmässigt i Trelleborgs storlek. 40 000 boende och verksamma som ska flytta in. Under lång tid i sig. Men det blir alltså ett väldigt stort tillskott. Och det här med ekonomin och mark, det ska jag säga någonting om. Infrastrukturen för Lunds kommun landar med allt detaljplan, om man räknar in allting, ungefär på 500 miljoner kronor. Och sen har man såklart en årlig kostnad, driftskostnad. Och den ligger, jag tror den ligger på 7 miljoner. Kanske lite lägre, men ungefär. Vi säger 7. Stora utmaningen för Lunds kommun är att 500 miljoner kronor, det är ungefär 15-20% av kommunens investeringsbudget under 3 år.
Så 15-20% sa politikerna att ja, men det är vi villiga att offra till spårvägen. I vetskap om att vi någon gång får tillbaka dem. Så man agerar bank kan man säga. Den räntan som var då var lägre än vad den är idag. Och räntekostnader och amortering är ju det stora insatsen som kommunen gör. Man lägger pengar nu eller då och så får man tillbaka dem under många år. Och det är klart att då blir det ju en kostnad i resultatet här. Intäkterna, exploateringsavtal tecknade vi med. Det var Domkyrkan och Science Village som går in med 85 miljoner kronor. Vi tecknade överenskommelse med fastighetsägarna på Ideon. Ideon som redan fanns krävdes det frivilliga överenskommelse. Och då sa de, nej men spårvägen, vi tycker den är så viktig så vi går också in här. Och det var ju jätteviktigt för det kom i ett väldigt viktigt skede. Men den stora grejen då och det som har stor betydelse för framtida generationer i Lundabo, det är ju det ökade markvärdet som har skett efter spårvägsbeslutet. Och det är väldigt tydligt. Och man kan spekulera hur stort det är. Men det är ingen som är insatt i det här idag som tvekar om att spårvägen inte kommer ge ett plus. Och det sen om det är ökade markvärdet är på 400 miljoner eller 2 miljarder eller vad det nu är, det vet ingen idag. Men det vi kan se är effekterna hittills. Vi har försökt att gräva i det här ganska mycket och det här var 2017 som då de första försäljningarna liksom rullat igenom. Markanvisningar som gjordes direkt efter spårvägsbeslutet fick ett helt ny intressesfär. Helt plötsligt var det Stockholmsföretag och andra som lämnade anbud i Lund. Så att intresset ökade och med ökat intresse också ökat markvärde. Så för kommunens del så var det såklart väldigt skönt att de spekulationer man har gjort tidigare visade sig vara rätt. Ja, det var det om ekonomin. Sista trafikdagen för bussarna då var 2016. Och sen byggdes det. Och ni kom ihåg eländet som var under byggtiden. Så är det. Och när man bygger en stad. Och det fick inte minst jag reda på av Lundabo. Vi gjorde vad vi kunde. Men tyvärr så hindrades vi lite i onödan som jag tycker. Jag blev ganska upprörd över det. Här till exempel en plats som där vi skulle göra en arkeologisk undersökning som stoppades av en Lundabo som överklagade upphandlingen av arkeolog. Och det var en spårvägsmotståndare, jag säger inte namnet. Men som tyckte det var anmärkningsvärt hur den upphandlingen hade gått till. Jag kan inte förklara det, men det gjorde att vi blev stående 9 månader. Och vi tvingades ändra byggordningen istället för att bygga först i staden och få det gjort liksom undan. Så fick vi börja utifrån. Vi hade i och för sig tänkt jobba där ute också, men vi fick flytta arbetsstyrkan och det blev inte det effektiva, så det blev också dyrt. Så det kostade Lund mycket det här överklagandet i 9 månader i förvaltningsrätt och andra instanser. Ni vet hur man överklagar. Så kan man fördröja det. Jag var riktigt arg. I alla fall, vi byggdes ju och ni känner igen det här gröna anslaget som spårvägen har. Och det var ju också en tanke med det här att vi ska införa det gröna i gatorummet. Inte bara av estetiska skäl utan också att vi tar hand om det här med regn och dagvatten på ett klokt sätt. Så det är faktiskt ett dagvattenmagasin kan man säga, hela vägen. Klara oss från skyfallen. Ja. Och det här är ju då Brunnshögs södra del. Och här har vi den berömda kurvan igen. Som nu har blivit grön. Och Clemenstorget. Det gjordes ju väldigt mycket studier kring just Clemenstorget. Den plats som är så viktig för alla Lundabor. Där fick man liksom inte gå fel. Det här var jätteviktigt. Ja, ni alla har säkert en åsikt om det här är ett bra eller dåligt ur gestaltningssynpunkt, men i alla fall fanns det de som har tyckt att det har varit bra. Och vi fick ju också ett arkitekturpris
prestigepris kan man säga i branschen då. Det finns andra priser som jag hämtat också. Årets stadsbyggnadsprojekt är också ett kul projekt, eller kul pris att få. Det var efter min tid så jag fick aldrig hämta några pris, men det var roligt för dem ju. Ja. Resandet är ju många som frågar om. Hur går det egentligen där? Och vi har läst i tidningen om det här eländet som är. Det är ju för dåligt att vi inte har chaufförer som kan köra spårvagnarna, va? Prognosen för 2023 var 1,5 miljon resor. Jag tror det är ungefär där man landar. Men det är väldigt svårt att få ut statistik på detta. Det är ju så att ni som åker vet att det finns en sån här automat man ska blippa. Och det är den statistiken som man får ut. Och då är det frågan, hur många är det som blippar? Och när man frågar, det är nog kanske 70-80% som blippar. Oh, men hur många blir det totalt? Så det är väldigt svårt att få exakt statistik. För det här är ju jätteviktigt såklart. Men jag förstår, om man kommer från Malmö med månadskort och har blippat på tåget, eller hoppar man på spårvagnen och så är det bra. Så det är tyvärr så att vi vet inte riktigt hur många som reser. Eller jag vet i alla fall inte det. Men i stort sett så tar det följer lite grann som prognosen har lagts. Jag pratade ju inledningsvis om varför man har byggt spårvägen, och då är det det här med att minska biltrafiken. Och där får man säga att det finns säkert flera skäl än spårväg, såklart. Bensinpriser eller pandemier och allt av det. Men i alla fall utifrån måluppfyllelse så minskar antalet bilar på Lunds gator. Och då gör man det utan att man har stoppat bilar. Eller man har haft morot, inte piska. I andra städer kanske man gör det väldigt mycket svårare. Men i Lund så har vi faktiskt inte tagit något sånt beslut. Utan det har ändå gått i den här riktningen. Ja, stadsutveckling och spårväg, det hänger ju såklart ihop. Och utan Brunnsug och utan förtätning på Ideon så hade det ju aldrig varit aktuellt med spårväg, såklart. Nya Lund C har ju däremot stannat av, som ni vet. Stambanan har blivit stoppad. Äntligen får vi fyra spår från Malmö till Lund. Den är också väldigt mycket försenad mot vad vi trodde för länge sedan. Men framförallt norrut till Hässleholm har ju stoppats upp väldigt mycket, och det dröjer innan den kommer på plats. Men när den gör det så ingår ju Lund C-omvandlingen i det projektet. Ja, ryggraden då, som var rubriken för mitt föredrag, det handlar ju om att man lägger ut ett spår lite för tidigt och låter den så att säga vara just en ryggrad för stadsutvecklingen. Att den kommer på plats tidigt är viktigt, för den kan då stimulera till en stadsutveckling så som vi vill ha den. Det vill säga att den gör större möjligheter för en hållbar utveckling. Det är väldigt tydligt på Brunnsug att den är verkligen en ryggrad. Och det är klart att Science Village vill koppla sig mot staden, Science Village, området som finns mellan forskningsanläggningar här uppe. För de är det ju såklart också väldigt avgörande att ha en koppling som är attraktiv in till staden, för att det inte blir just den här ön på en åker. Stora grejen här handlar ju om att man tar åkermark i anspråk. Väldigt känsligt såklart, inte önskvärt på något sätt. Men det är också det att om man nu gör det så ska det ju ske på ett hållbart sätt. Så det här med ökat markvärde ökar ju också exploateringsgraden. Det vill säga att man kan genomföra projekt som kanske inte annars hade funnit något intresse att genomföra. Johan West, han uttryckte sig så här när vi intervjuade honom när vi skrev boken. Att spårvägen handlar för mig om ledarskap och är samtidigt en invit till ett knytkalas. Och det tycker jag säger väldigt väl vad det handlar om. Spårvägen bjuder in de som vill vara med och utveckla. Det här är en bild från i våras från Brunnsugsprojektet. Det jag vill säga med denna bilden är ju att det handlar självklart inte bara om spårväg om man ska bygga någonting. En spårväg ger sig i sig kanske inte tillräckligt med input för att få investerare. Utan det här med parket till exempel, som ju också låg på tekniska förvaltningen, så är det också viktigt såklart. I det här fallet Nobelparken. Stort intresse från investerare, sa jag. Då gör det att vi kan ha en ny typ av projekt. Och det var 60 anbud i senaste markanvisningen, vad jag vet.
vilket ju är någon slags rekord. Nu vet jag inte senare tiden här hur konjunkturen slår. Men vad jag hör så är det fortsatt ett intresse. Ja, man kan uttrycka det här på många sätt, men det har klart väckt uppmärksamhet att vi har kunnat få så många anbud. Och det som jag sa innan, det går att skapa nya projekt. Om man vill genomföra det sen en annan sak. Men man har möjlighet om man vill. Också det här med upplåtelseform, det är ju viktigt i Lund. Vi vill ha en blandning. 50% hyresrätt och 50% bostadsrätt är jätteviktigt för en hållbar stad. Och det lyckas man med på Brunnsvik hittills. Det vill säga att det har alltid varit svårt att locka hyresföretagen som bygger hyresrätter. Men här har vi en hel del företag som har velat göra det. Det är inte bara LKF. Och ja, som jag sa innan, det är inte bara det här med spårväg som gör att Brunnsvik kan bli hållbart. Utan här görs ju väldigt mycket spännande andra saker också. Spårvägen är en del, men vi har fjärrvärme och vi har väldigt många andra saker som också är bra såklart. Och det är ett ansvar som vi har särskilt på Brunnsvik, känner jag. Och det får också uppmärksamhet. Ändå viktigare tycker jag är det som händer i husen. Jag måste ändå säga det. Nu när jag är lite på distans och inte med, sitter med vid borden så följer jag det här på ett annat sätt. Men det jag kan se det är ju att det bubblar i husen och det finns det här initiativet som nu finns här, Lund Innovation District. Där företagen går samman, jobbar tillsammans, kommunen är med på vagnen. Det är jätteroligt och jättespännande. Fantastiskt att se. Det finns inte den motsvarighet i någon annan stad. Otroligt bra. Ja, vi hade ju det här med spårvagnsmotståndare. Jag tänkte att jag ska inte säga för mycket om det. Det är för känsligt. Man kan ju fundera på det lite ändå. Är man vinnare eller förlorare om man har drivit den här frågan så hårt? Först kan man ju tänka, men man är ju förlorare. Det blev ju en spårväg. Men man kan ju ändå notera att partiet FNL ändå har haft framgångar. Och ni vet, när de kom in i fullmäktige och direkt med 6,5% eller vad det var, i första valet. Och inte nog med det så fick man ju också i det andra valet några procent till och så kom man med i politiska styret. Och fick också ordförandeposten i tekniska nämnden. Det vill säga att FNL fick genomförandeansvar för spårvägen. Och där var min röda linje kan man säga. Då slutade jag. Men i alla fall, det var ju ändå en framgång att man fick som man ville i den här förhandlingen med politiskt styre. Man hade högst på sin önskelista. Vi ska ha kontrollen över spårvägen och man fick det. Och fick därmed också ansvar för storytellingen kan man väl säga om spårvägen. Har man som ansvarig nämnd all kunskap om projektet så kan man också styra lite grann vad som sägs om den. När jag pratade med en kompis som heter Christer Ljungberg så tyckte jag att just det här hur man berättar om spårvägen, det borde man på något sätt, kommunen borde skriva en bok tyckte jag. Eller åtminstone om vi får ner det på pränt. Nej, istället la man ner hemsidan och spårväg. Man gick ur intresseorganisationen, spårvagnstäderna. Man ville liksom, spårvägen, det pratar vi inte om. Vilket jag tyckte var synd. För det är en story, även vad man tycker om spårvägen, så är det en del av Lunds historia. Och därför så träffade jag av en slump Christer Ljungberg på stan. Och så, jag hade då innan funderat på, ja, men om inte någon annan gör det så gör jag det. Så, då skriver jag en bok. Och så träffade jag honom och jag har funderat på samma sak, sa han. Ja, men då gör vi det tillsammans. Så då blev det den boken som finns här. Ja. Den handlar inte om den här storyn precis, utan den handlar om, det är 25 intervjuer vi har gjort. För det var viktigt också att inte det var liksom att skriva av sig vad man själv tycker och tänker, utan det bygger på 25 intervjuer av folk som var med under processen, även motståndare. Ja, det var vad jag tänkte säga. Jag drog över tiden, jag sa en timme. Nu har jag pratat i en timme och 4 minuter. Men ja, jag tyckte det var väldigt kul som sagt var att få komma hit och berätta om det här projektet som ju är unikt för Lund och för mig. Så att stort tack.